Kajan, lätt vinkning offside på Michael Wese. Det är trångt i mitten där. Bollen utåt till tribunen som skickar in den. Och ja, där inlägg. Kommer! Vilken räddning! Vilken räddning han gör! Zalle Andersson, målvakten i gästande bo. Men sitter får tillbaka bollen och Wesu igen då. Petar och drar den. Och ännu en räddning av bomålvakten. Som klappas om.
Här har vi variant av Esad kommer och möter och så snabbt tillbaka. Och ny hörna. En stor talang. Och där då. Esat lägger den på första stolpen. Bland folket där inne. Målvakten var svårt att komma ut. Ja. Han har varit inblandad i mycket målvakten här. Andersson. Ja. Ut och boxar igen. Börjat bra här andra halvlek. Stått hela säsongen. Kommer att göra så i fortsättningen med. Om han fortsätter leverera på den här månaden inte minst.